Och till debatten har även Louise Meijer, Moderaterna, anslutit sig. Men ordet går först till finansminister Mikael Damberg. Varsågod. Fru talman, Kjell Jansson har frågat mig dels om jag ämnar göra några justeringar i energiskatten eller momsen på el för att få ner elpriserna, dels om jag ämnar vidta några andra åtgärder för att få ner elpriset på längre sikt. Elpriserna har stigit under den senaste tiden och jag delar den oro som Kjell Jansson ger uttryck för. De höga elpriserna har uppstått till följd av flera faktorer, framförallt de mycket höga energipriserna på kontinenten. Kontinentaleuropas energipriser har ökat kraftigt sedan Ryssland begränsat sina leveranser av naturgas. Prisökningar påverkar Sverige eftersom vi är en del av EUs inre marknad. Det påverkar naturligtvis många svenska hushåll och företag. Därför arbetar regeringen aktivt med många aspekter av den svenska energiförsörjningen. Ett flertal åtgärder har presenterats både i form av tillfälliga stöd för att bemöta de starka prisökningarna och åtgärder för att skapa långsiktiga förutsättningar både för stabila priser och en stärkt energiförsörjning. Den 24 februari sa riksdagen ja till regeringens förslag till extra ändringsbudget där mer än 7 miljarder kronor avsätts till en elpriskompensation för hushåll med hög elförbrukning. Måndagen den 14 mars presenterade jag regeringens åtgärdspaket för att möta de höga priserna på el och drivmedel som vi nu ser till följd av kriget i Ukraina. En del av paketet är ett förslag om att elpriskompensationen förlängs ytterligare en månad till att gälla även mars månad i södra och mellersta Sverige. Därutöver föreslås bland annat bostadsbidraget för barnfamiljer höjs tillfälligt. Den 3 februari fattade regeringen beslut om en nationell strategi för elektrifiering och tar genom denna elektrifieringsstrategi ett helhetsgrepp om förutsättningarna i energisektorn. Vidare vidtar regeringen ett flertal åtgärder för att svenska företag ska kunna ha rimliga elpriser och så goda förutsättningar som möjligt att verka på en konkurrensutsatt marknad. Bland annat ökar investeringarna i transmissionsnätet och årstakten i den utbyggnad som Svenska kraftnät planerar att genomföra under den kommande 20-årsperioden är den högsta på 40 år. Regeringen har även lagt fram förslag för att korta ledtiderna och göra det lättare att bygga ut det svenska elnätet. Utöver det har regeringen gett Svenska kraftnät i uppdrag att tätare och mer detaljerat dela information om hur handelskapaciteten i närtid kan ökas mellan elområden samt att bygga ut transmissionsnätet till havs för att underlätta för investeringar i havsbaserad energiproduktion. Regeringen följer utvecklingen noga. Sveriges ekonomi är stark. Samtidigt befinner vi oss i en situation där det är viktigt att eventuella åtgärder inte i sig driver upp priserna ytterligare. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack finansministern för svaret. Vi befinner oss i en energikris just nu. Från att ha haft världens säkraste kärnkraft. ASEA Atom med den stora industriledaren Kurt Nicolin i spetsen byggde upp världens säkraste och driftsäkraste kärnkraft. Vi var stolta i Sverige över det. Och det här gjorde Socialdemokraterna tillsammans med Moderaterna för att se till att vår stora exportindustri och basindustri skulle ha ordentligt med energi. Nu har regeringen avvecklat 6 kärnkraftsverk i södra Sverige allihop. Och det här har ju då skapat energikrisen. Regeringen skyller på Putin. Det påverkar, men det är inte det avgörande problemet. Det grundläggande problemet är att vi har för lite kärnkraft som ger energi alla årets timmar. Inte bara 60% av årets timmar. Nu går Karlshamnsverket för fullt. 140 kubikmeter olja i timmen. 140 000 liter olja i timmen. Hur många långtradare blir det? Om jag räknar rätt så blir det 12 långtradare i timmen med olja. Dessutom köper vi brunkolsel från både Tyskland och Polen. Fru talman, detta är regeringens miljöpolitik. Regeringen pratar om grön omställning. Jag vill hävda att det här är brun omställning. Detta har gjort att vi tidvis, särskilt vintertid, har brist på el och vilket har drivit upp energipriserna radikalt. I södra Sverige har vi haft priser på 8,50 per kilowattimme, vilket är extremt högt med tanke på att förra vintern låg det runt 40-50 öre. Va?
Många hushåll drabbas hårt av det här och barnfamiljer. Och sen ska vi veta att 60% av hela elpriset är skatt. Det är energiskatt och moms. En dubbelbeskattning som vi har på elen. Både skatt och moms uppe på skatten. Det är också anmärkningsvärt. Skatten är nu så hög så att regeringen vill ge bidrag till hushållen för att ta råd att betala skatten. Förstår ni att det är moment 22 vi lever med? Och det är naturligtvis en nödåtgärd, det förstår jag också. Men det är rätt anmärkningsvärt vill jag hävda. Därtill kommer nätavgifter som har införts sedan några år som hela tiden stiger. Energibolagen hänvisar nätavgifterna till att man har eftersatt underhåll på näten. Och det är alldeles korrekt, det har man. Men vad har man gjort tidigare? Exempelvis har statliga Vattenfall investerat i kolkraft i Tyskland istället för att renovera elnäten och underhållet och även gräva ner en del. För så fort det blåser mer än 20 sekundmeter så är det strömavbrott på landsbygden. Många villahushåll har nu elräkningar på 6-7 000 kronor i månaden och hade tidigare kanske 2 000. Det är ju enorm höjning och det tar ju hårt på familjens ekonomi. Jag kan ju tycka att man bör överväga att ta bort energiskatten och behålla momsen på elpriset. Momsen är mindre skadlig, företag drar av den och även lantbruk får tillbaka den och lyfter den. Så det skulle göra en radikal sänkning av elpriset om man gjorde det, kanske en halvering. Fru talman, istället för att satsa på kärnkraft, jag återkommer, min tid är ute, säger jag. Tack så länge. Tack för det. Det går ordet till Louise Meijer, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag bor i södra Sverige och representerar en valkrets som visar mycket av det som är fantastiskt med Sverige. Vi har en härlig kustremsa, fina landskap och lite högre temperatur än i övriga landet. I södra Skåne finns också många som gör rätt för sig. Som går upp på morgonen, lämnar barnen på förskolan, tar bilen till jobbet, arbetar, sliter, åker hem, storhandlar, städar och gör detta varje arbetsdag. Min fråga till ministern är vad den socialdemokratiska regeringen gör för de skåningarna. Sverige är nämligen inte rustat för att möta kriser. Vi har en hög arbetslöshet i Sverige. Vi har en låg självförsörjning. Vi har ett underfinansierat försvar. Vi har skenande elpriser. Och vi har skenande drivmedelspriser. Det här ska lösas i ett av de länder som betalar högst skatt i hela världen. Högst skatt i hela världen. Så ska man lösa det genom att införa ännu fler skatter för att finansiera saker som är statens kärnverksamhet. Socialdemokraterna vill hävda att det är Ukraina-kriget, Rysslands invasion av Ukraina, som har lett till den situation vi är i. Där vanliga människor som arbetar knappt har råd att ta bilen till jobbet, knappt har råd att skjutsa sina barn till skolan, knappt har råd att betala elräkningen när den kommer. Men faktum är ju att redan innan kriget i Ukraina så hade Sverige världens högsta drivmedelspriser och vi hade ett skenande elpris. Forskare har räknat på detta och visar att elpriset hade kunnat vara 40% lägre i södra Sverige om det inte vore för att Ringhals 1 och 2 har lagts ner. Det är alltså regeringen som är ansvarig för att situationen är så pass dålig som den är. Visst har den blivit sämre, naturligtvis, av den invasion som Ryssland har genomfört. Men det är inte enbart därför skåningar har ont i magen när de ska gå upp på morgonen, köra till jobbet, köra barnen till förskolan, betala sina elräkningar. Så min fråga till
Mikael Damberg är, utöver att se till så att skåningarna kan betala sina skatter med att ge dem bidrag, så undrar jag, vad är egentligen den långsiktiga planen och de långsiktiga åtgärderna för att se till att sänka skåningarnas elpris? Tack. Tack så mycket, finansminister Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, men det är ju helt sant att vi har höga energipriser i Sverige idag. De har ökat dramatiskt det senaste året. Förra året hade vi ju bland Europas lägsta energipriser, och det är ju det vi har vant oss vid. Sverige har ju ett stabilt energisystem över tid. Vi har både kärnkraft, vi har vattenkraft, vi har en allt större andel förnybar energi, inte minst vindkraft som har tillkommit de senaste åren. Och Sverige har ju gått från att vara... Ja, vi har ju blivit en allt större exportör av el också till grannländerna, eftersom Sverige har ett så pass starkt energisystem. Men det är klart att när Ryssland började minska gasleveranserna i vintras till Europa, då steg naturgaspriserna i Europa. Och då importeras det, eller smittar det av sig på prisutvecklingen också i Sverige. Det såg vi i vintras. Och då gick regeringen fram med en elpriskompensation som var ganska omfattande. Och till slut så valde ju riksdagen att ställa sig bakom det, för det var det mest effektiva sättet att på kort tid få ut pengar till hushållen för de här ökade kostnaderna. Så jag är glad över att riksdagen ändå släppte igenom den här kompensationen och inte fastnade i en konstig diskussion om alternativ som inte gick att genomföra. När det gäller kärnkraften måste jag ändå rätta Kjell Jansson. Det är ju inte så att den här regeringen har fattat beslut om att stänga kärnkraftverk. Kärnkraften är en viktig del av svensk energiproduktion och kommer vara det under lång tid framöver. Däremot så har vi bestämt att vi inte ska subventionera kärnkraften. Och det var ju en del av den energiöverenskommelse som Socialdemokraterna slöt med bland annat Moderaterna för inte så länge sedan. Och där Moderaterna efter den energiöverenskommelsen slog sig för bröstet på delningsbilder på nätet och sa: nu har vi räddat kärnkraften i Sverige tack vare den energiöverenskommelsen som vi slöt då. Däremot så finns det ju energibolag som har ansett att det inte är lönsamt att fortsätta rusta upp kärnkraften. För det kostar mycket pengar att möta de säkerhetskrav. Och ju äldre kärnkraftverken blir, desto större blir kostnaden för underhåll. Och då blir det inte lönsamt längre. De besluten fattas ju på marknadsmässiga grunder. Men om man växlar över då till framtiden, för det är den absolut viktigaste frågan. Hur ser vi till då att Sverige även fortsättningsvis har väldigt konkurrenskraftiga elpriser? Att vi får ner de här höga nivåerna, då krävs det ju stora insatser här nu, inte minst på investeringssidan. Och det är därför vi går in med Svenska kraftnät gör tripplar investeringarna i transmissionsnätet för att kunna överföra energi mer effektivt, inte minst till södra Sverige. För vi har ju fortfarande mycket lägre elpriser i norra Sverige, där mycket av energiproduktionen i Sverige sker, för att föra över mer. Men den stora frågan är att vi måste tillföra mer energi till systemet. Vi måste bygga mer kraftproduktion i Sverige. Och då vill jag säga att om man tittar på de priser som finns, så måste vi ju bygga mer, inte minst vindkraft på kort sikt. För det är det som kan pressa priset. Och inte minst havsbaserad vindkraft, Kjell Jansson. Därför att om inte Stockholmsregionen också tar sitt ansvar för att bygga mer havsbaserad vindkraft, så kommer priserna öka. Industrin kommer inte kunna investera. Och det är också svaret, inte minst i södra Sverige, att vi behöver mycket mer egenproduktion i södra Sverige. Och då är det mest effektiva och det snabbaste sättet att göra det att bygga ut vind, inte minst till havs. Tack för det, Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Ja, fru talman, vi är helt överens att vi behöver bygga ut energiproduktionen, absolut. Och det är inte havsvindkraft vi behöver ha. För det första finns det inga överföringsledningar där ute. Det är helt mörkat, den kostnaden. Och det kommer att kosta ungefär 5 000 mer per hushåll att bygga de här ledningarna på nätavgifterna. Det vi behöver ha, det är ett nytt verk i Forsmark. I Forsmark är planerat för 5 kärnkraftverk, 3 byggda. Det finns plats för 2 till. 1 till skulle räcka för att ordna elförsörjningen till Stockholmsregionen och Mälardalen. Och det skulle ge ström alla årets timmar. Den här vindkraften, den ger ström 60% av årets timmar. Blåser det för mycket, jag tror det är 18 sekundmeter, sen måste man stänga av dem.
Och blåser för lite så ger det ingenting. De sista två veckorna i princip var det vindstilla ute i skärgården. Det har knappt blåst någonting. Så att bygga vindkraft, det är dysfunktionellt. Det är leksaksenergi som bygger bara på subventioner. Det går aldrig att bygga vindkraft och få lönsamhet. Det har aldrig någonsin gått ihop sig. Staten har pumpat in 80 miljarder i det här. Det är helt dysfunktionellt. Och säger man att kärnkraften går inte ihop sig. Det är ju snedvriden konkurrens. Det är helt galet det här. Lägg pengar på att bygga kärnkraft istället för höghastighetståg. För det är det sämsta man kan göra. Bygga höghastighetståg för att åka från Stockholm till Göteborg 20 minuter fortare så ska man lägga 600 miljarder. För det kan vem som helst räkna ut att det är helt korkat. Fru talman, regeringen har alltså givit direktiv till Energimyndigheten att bygga havsvindkraft och vid kusten som kommer att påverka skärgårdsmiljön kraftigt. För det är inte så att de här verken inte kommer synas som det sägs. De är lika höga som Eiffeltornet där, 330 meter höga. Och det är klart att de kommer synas lång väg. Så rund är inte jorden, även om man kan tro det. Istället för att ge direktiv om att bygga ut kärnkraften, ett verk i Forsmark, rusta upp Ringhals 1 och 2 så att det blir rimliga elpriser nere i södra Sverige. I Täby har man planerat sedan lång tid att bygga en ny ICA-butik, en sån här stor maxibutik tror jag det heter. I 5 år har man väntat, för Vattenfall säger vi kan inte garantera elleverans till er. Vi kan inte garantera elleverans. 2020 säger man det. Det är ju rätt allvarligt tycker jag att man inte kan göra det i Sverige idag på grund av att man inte orkar satsa och har förmåga, politisk handlingskraft att göra det här. Nätavgifterna på ny vindkraft kommer att göra att kostnaderna för hushållen skenar. Det finns ingen finansiering på det här. Det krävs 3 grova kablar från havsvindkraften i land. Det kommer att bli bökigt och det kommer att bli markintrång och grejer som jag vet att det kommer att bli motstånd mot. Det är stort motstånd mot det här ute i skärgården, det kan jag säga. Hur går det med kommunala vetot? Det är också under utredning. Regeringen säger att man vill göra översyn av det här. Ska man ta bort kommunernas makt att bestämma om markanvändningen? Eller ska det flyttas till länsstyrelsen? Det är min fråga. Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet till Louise Meijer, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Socialdemokraterna får gärna berätta för mig hur man konstruerar en situation där man behöver betala ut bidrag till svenska folket så att svenska folket i sin tur kan betala skatter. Socialdemokraterna får gärna berätta för mig hur man gör det så svårt för människor som arbetar som möjligt genom att höja redan världens högsta skatter. Men Socialdemokraterna behöver inte berätta för mig som moderat om vad marknadsmässiga grunder innebär. För det kan väl ändå inte vara så att det är marknadsmässiga grunder när Socialdemokraterna aktivt har subventionerat vindkraften med flera miljarder kronor samtidigt som man säger att 2040 ska det minsann inte få finnas någon kärnkraft kvar i Sverige. Det kan väl ändå inte vara att marknadsmässigt säga att kärnkraften spelar på samma villkor som vindkraften. Och om vi plockar bort alla politiska slogans, alla catchiga lines, så tycker jag att vi ska ha en ärlig debatt om energipolitiken. För om man driver energipolitiken mot att vi ska ha ett system som bara innehåller förnybar kraft 2040, så kommer det leda till ransonering. Eftersom man inte kan lagra el. Och vindkraften producerar ju inte när det inte blåser. Solen producerar inte när det inte, när solen inte lyser. Vilket betyder att elen som kommer finnas kommer behöva distribueras på olika sätt
till konsumenterna. Det kommer leda till ransonering. Och det tycker jag att vi ska ha en ärlig debatt med svenska folket om. Vill man ha en energitillgång helt och ständigt som vi har i dagsläget med en baskraft som är kärnkraften? Eller vill man ha en elransonering för att man hellre vill se att det enbart är förnybart som kommer in i energisystemet? Det borde Mikael Damberg svara svenska folket på. Tack. Tack för det, finansminister Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi kan ha en ärlig debatt eftersom vi hade en energiöverenskommelse med Moderaterna. Där vi var helt överens om villkoren för vindkraft, för kärnkraft, för ge långsiktiga spelregler. Varför gick ni med på den energiöverenskommelsen? Det var den energiöverenskommelsen som gjorde att det exploderade investeringar i ny produktion av energi i Sverige. Det var ju bara för några år sedan. Då sa ni inte att det var kraftiga subventioner till vindkraften. Då sa ni att ni hade räddat svensk kärnkraft. Jag är för svensk kärnkraft. Jag har inga problem med det. Det finns inget stoppdatum för svensk kärnkraft. Man får bygga nya kärnkraftverk i Sverige. Problemet är att det finns till och med sajter där det är fullt möjligt att tillstånden finns för att bygga kärnkraft. Problemet är att det inte är så lönsamt. Kjell Jansson, ska vi vänta 15, 20, 25 år på ny energi i Sverige? Vi behöver ju energi nu. Vi behöver mer energi för att pressa priserna. Vi behöver mer energi så att inte ICA-handlaren får vänta 15-20 år på att bygga ut sin fabrik. Och när jag då frågar industrin eller Anna König Järlmyr, kanske en bekant person, borgarråd Stockholm, leder Stockholms stad för Moderaterna, säger: jag ställer mig bakom havsbaserad vindkraft för att Stockholms stad behöver det. Vi behöver mer sol, vi behöver kärnkraft, vi behöver också havsbaserad vindkraft. Det är framtiden, vi måste bejaka den, vi kan inte backa in i framtiden. Det här kanske är någon form av internt moderat seminarium. Men vi kan inte tacka nej till den typen av extra investeringar i mer energi som vi behöver i Sverige. Faktum är att bara de ansökningar som finns längs södra Sverige, det skulle kunna dubblera elproduktionen i Sverige. Allt det kommer inte godkännas, det fattar jag också. Men det är enormt mycket ansökningar. Men det bygger på att vi i Sverige också orkar säga att vi behöver mer energiproduktion i Sverige. Annars kommer priserna att öka, industrin att tacka nej till nya investeringar. Jag satt med några av de största industriföretagen härom veckan. De säger att vi behöver bygga ut vindkraft, både på land och till havs. För det är det de ser att de behöver för att klara sin gröna omställning som de är mitt uppe i. Så det här blir väl en intressant diskussion, men jag har inga problem om någon vill bygga kärnkraft i Sverige. Gör det. Men det som problemet är att det kommer ta 15-20 år. Och då har vi haft höga elpriser under många år. Och det tycker jag inte svenska folket ska acceptera. Tack för det, Kjell Jansson, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Och finansministern, att påstå att det tar 15-20 år att bygga kärnkraft, det kan man göra och skrämmas med. Det tar inte det. Inte om du har färdig mark. Ska du börja med miljöbalken, då tar det säkert 25 år med det regelverk vi har i Sverige. Men i Forsmark är det klart att bygga två till verk. Industrin vill bygga det här. Både Wallenberg har varit ute och sagt att han är intresserad, senast nu med LB Gård, Rune Andersson. Det finns intresse av det här. Om du lyssnar på den tidigare direktören för Holmen, Magnus Hall, kan du lyssna vad han säger. Dömer ut vindkraften helt. Jag har ingen emot att företag bygger vindkraft. Bara inte subventioner på det. Att det är samma spelregler som gäller. Att man inte snedvrider konkurrensen. Det är det som händer nu. Att man i sin iver påverkar de miljöpartister om man driver det här med vindkraften. Och sen ska strömmen, ska man ha el 60% av årets timmar. Sen ska det vara elransonering. När det är som kallas på vintern, då ger vindkraften noll. Då är det vindstilla. När det är köldknäppar som kommer. Det måste vara sans och balans och lite robust elförsörjning. Många socialdemokrater jag känner och håller med mig helt och hållet som en lokalpolitiker. Här i riksdagen har jag inte koll på vad man tycker. Men jag tycker att ett, så bör man göra översyn av skattesystemet på energin. Det är bara staten som är vinnare på höga elpriser. Alla andra är förlorare. Två, så tycker man bör omgående sätta igång att rusta upp Ringhals 1 och 2 och planera för nytt verk i Forsmark.
Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till finansminister Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Kjell Janssons parti Moderaterna justerade ju i regeringens förslag till budget. Kunde man väl ha sänkt momsen, man kunde ha sänkt energiskatten. Det gjorde man ju inte. Det var bara en kommentar. Jag har ingenting emot kärnkraft. De får gärna bygga kärnkraft i Sverige. Det ingår. Det är fullt möjligt att göra det. Problemet är att det är ganska dyrt. Det tar lång tid. Och att de ansökningar som finns just nu ligger väldigt mycket på vindkraft. Och det är en del av mixen som vi har för framtiden. Och väntar man med att göra de investeringarna, säger man nej som Kjell Janssons moderater gör i Stockholms län till ytterligare vindkraftsparker i Stockholmsregionen, då kommer priserna öka över tid. Då kommer vi ju få brist. Då kanske vi till och med får ransonering som Kjell Jansson försöker skrämmas med. Faktum är att Sverige kanske har det mest robusta energisystemet i Europa. Vi har det mest hållbara energisystemet i Europa. Men det bygger på att vi fortsätter att investera och att inte få lokala moderater som säger nej till ny energiproduktion. För det kommer att driva upp elpriserna och göra det dyrare för konsumenterna över tid. Tack. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 382 av Kjell Jansson, moderat.